Daniels här. Vi är fortfarande på Sweden Rock och nu är vi på festivalcampingen och vi har hamnat i Camp Duck, heter det. Här har vi väldigt glad festivalbesökare. Hur är läget? Ja, nu. Det var bra. Tårtan! Vi är här en gång, eller en vecka om året. Är vi? Vi är här varje år. Han har koll. Han har koll, prata med han. Då går vi vidare och pratar med killarna. Bakom vattnet. Så, vad tycker du om underlaget då? Underlaget är bra. Det är svajigt. Underlaget är, det är helt okej underlag är det alltså. Och känns helt okej. Stadigt, stabilt. Lite snabbt har det blivit på något sätt. Jag är ju gammal också. Ja, det var bättre tidigare år. Det var bättre underlag tidigare. Förra året var bättre. So what's your name and where are you from? I'm Eric from Hollywood, California. And do you come here just for Sweden Rock or? Yes, I come here just for Sweden Rock. I would be here even if Kiss wasn't playing. I came here first in 2008. Loved the festival and I've been coming back every year ever since and I plan on keep on coming back. När det kommer till sex. Yes. Här har vi helt plötsligt hittat en diskussion. Ja, vi pratar sex här. Aha, och för att liksom, du vet, hur du ska göra för att ha det bästa. Aha, vad har vi kommit fram till? Jo, det är att skita innan. Aha, det är steg ett. Det är steg ett, ja. Och det är oerhört viktigt då, har jag sagt där. För annars så blir det ändå att man stoppar i bajset ändå. Och då är det väldigt viktigt att vill man så måste du bajsa. Okej. Okay. Då blir det fint. Då förstår jag. Och ni är liksom de som vill lära sig då? Ja. Ni behöver liksom lära er den här steget. Ja, steget att ha bra sex. How come you don't they have festivals like this in America? They have festivals in America, but they're just they're not as what's the word on the they're not as open as this festival. Over there there's a lot more they're not as friendly, I guess, in America. The Swedish people are always treat me much better than the American people and I'm from America, go figure. Känner ni att Eva är bra på att lära ut? Ja, ja. Eller har ni några frågor som... Ja! Jag har fått så mycket erfarenhet just nu. Du har gjort det. Du känner dig redo att ge dig ut i festivalnatta? Ja, ja, i festivalnatta bara så här. Så nu, du känner också redo att ge dig ut i festivalkvällen? Ja, nu är jag redo. Och vad är det som kommer då? Bajsa innan. What's the best thing about a Kiss concert for you? I would say the fans. The fans are what make the band, actually. I mean, Kiss, they're a phenomenon, but I would say the fans are like the biggest diehard fans in the world, by far. Vi tar ett kamp. Du vet att intervjuer tillåter på campingen. Ja. Har du rest igenom camp i reglerna innan? Nej. För att just pälsdjur eller djur i allmänhet är inte tillåtet. Men den är väldigt fin. Det är en gunghus. Åh, vad heter den? Brunte. Brunte? Jag klappar på Brunte. Står du I love horses? Jag är lite pälsallergiker så jag får ta det lite försiktigt. Det går bra. Men jag har kist i. Han bits inte. Nej. Bara på dagar som slutar på G. Vad är det för dag idag? Måndag. Nej, jag ska ju för fan jobba idag. Hoppas att du hinner. Ja, jag är busschaufför så jag får sluta dricka snart. Men vart jobbar du? Vart bor du? Uddevalla. Uddevalla? Det är en liten bit till Uddevalla från Sölvesborg. 45 minuter. Då får vi hoppas att du och Brunte hinner innan ert arbetspass. Han sitter längst bak. Vi får lycka till dig. Var kommer du ifrån? Jag kommer till Göteborg och CrankItUp. Vilka vackra ögon. Oh, nästan som Bruntes. Oj. Jättefin. Nu måste Brunte gå och kissa. Så, nej, hej då. Han ska göra två. Oj, ursäkta. Ha det så bra, Brunte. Skit innan ett ligg. Ja, skönt. Och har du några mer bra festivaltips? Hur mycket som helst, vad vill du veta? Alltså, jag tror inte vi har så mycket film faktiskt. Nej. All you readers out there, Sweden Rock, the best.